skutta till bara. Det är stängt. Nej, stopp, det kommer in i en del. Nu funkar den. Funkar bara det. Konstigt. Let's see if this will work this time. Oof, lovely. Where is it? That's it. Samma trick som... Stoppa den levningen bara. Ja. Och sen tar du ut och bia. Ja. Thank you.
jäkla vilken smäll. Dörren, ja. Du kan ju bara stoppa så öppna och kan du få upp dörren. Va? Han stannar ju där nere. Då är han låst. Om du trycker på stoppknappen när man stannar så åker dörren. Ja, jag vet. Thank you.